5, 4, 3, 2, 1, 0. We gotta go left here. Turn right. Or am I getting us lost? This is exciting. Emil Kåberg och Jared Åhlin. Två nyckelspelare som i fjol såg till att styra Örebro till svensk hockeys finrum. En 34 år lång väntan var över. Åren har passerat och mycket har förändrats. Idag ägnar Örebro lika mycket tid på aktiviteter utanför isen som på, i jakten på den perfekta gruppkänslan och på schemat idag, en rallyövning. Utav den här övningen idag så vill jag ju få ut att det ska vara rak kommunikation, det ska vara någonting som de inte har gjort förut och där de måste hitta lösningen under press och stress eftersom det ändå var på 10. Nej, det var precis det jag hade efterlängtat som kom idag. If you played one NHL game, who would you want to fight? The smallest guy in the league. I think when you do activities and new things together, guys open up a little bit more. If you're just sitting around a room and talking in the dressing room, it's not the same as actually like having some laughs and experiencing new challenges together. And I'm a big believer in stuff off the ice as a group. And I think this kind of scenario, especially driving an impressive car like that, is something that was fun for everybody and allowed the new guys to get to know each other too. Örebro är i år en blandning av nordamerikaner och lokala hjältar. Här har den förra kartläsaren Tina Töner jobbat hårt med olika aktiviteter för att undvika negativa grupperingar, som när man i Schweiz på läger prövade på bodyfly. She reminds us that it's okay to love life and have fun. It's okay to even in serious situations have a smile on your face and just relax. Oj oj oj. Jag vill släppa av fart. Tycker du om övningen idag då? Du och Jared, kände du att ni hittade kemin där i bilen? Nej, vi gjorde väl inte riktigt det. Vi hade väl hoppats på en bättre placering i gruppen, men det var väl många bra, så det är väl inget att säga om. Vi kom väl överens bra i bilen i alla fall. Fyra i tävlingen blev Emil och Jared! The big mix! You can always relax and just have fun even in the darkest situations when you're talking to Tina. You feel good, you play good. Exactly. Look good, feel good, play good. That's what they say. Did you do that? I was like, man, I do that to my body all the time.